aromer och kan utveckla mindre trevliga smaker över tid. Men ett bäst före-datum säger ingenting om när kaffet faktiskt är rostat. Det krävs nämligen mera arbete och kostnader. Hej och välkommen till Kaffe Sverige. Idag så tänker vi dela med oss av 5 enkla tips som du kan tänka på när du ska köpa ditt kaffe för att få ett så bra kaffe som möjligt när du handlar det. Det första du ska tänka på när du ska handla kaffe är att köpa ett kaffe som är så färskt som möjligt. För kaffet börjar nämligen tappa sina aromer och kan utveckla mindre trevliga smaker över tid. Bland annat så handlar det om att kaffet oxiderar. Kaffet blir inte farligt att dricka, men det är långt ifrån sitt bästa. Men hur vet man då att kaffet är färskt? Du ska titta efter rostdatum på påsen när du handlar ditt kaffe. Tyvärr så är det ju så att många butiker använder sig av ett bäst före-datum. Men ett bäst före-datum säger ingenting om när kaffet faktiskt är rostat. Utan det kan vara upp till 24 månader före bäst före-datumet. Och det betyder ju faktiskt att du inte har någon aning om när kaffet rostades. Ja, jag vet att jag precis sa att kaffet ska vara så färskt som möjligt. Men det är inte hela sanningen. För att när kaffet rostas så bildas det koloxid i kaffet. Vilket gör det svårare att brygga kaffet och det kan ge en gasig smak. Så det är bra att låta kaffet vila i 7-14 dagar innan du brygger det för första gången. Vissa kaffesorter behöver ännu längre att vänta. Kanske en månad till och med innan det når sin fulla potential. Själv så föredrar kaffe som har vilat i just en månad innan jag brygger det. Men kaffe kan man säga är som bäst mellan 1 och 6 veckor efter rostningen. En annan viktig faktor är om du ska köpa förmalt kaffe eller hela bönor. Öppnar du en påse med förmalt kaffe så tar det tyvärr bara några dagar innan kvaliteten börjar försämras. Och rätt snart så är kvaliteten väldigt, väldigt låg. Om du däremot köper hela bönor så håller kvaliteten mycket längre. Så länge du ser till att du försluter påsen efter varje användning. Dessutom så blir det mycket mer prisvärt att köpa hela bönor. Spårbarhet är en nyckel till kvalitet. Så leta efter kaffe som du kan spåra till en specifik gård eller ett kooperativ. Eller åtminstone till en region i något land. Många av kaffena som du hittar i en mataffär, man anger bara länder eller kontinenter som ursprung. Vilket är som att köpa ett vin där det står att vinet bara kommer från Europa. Ju högre spårbarhet, desto bättre kvalitet brukar kaffet ha. Det krävs nämligen mera arbete och kostnader för att hålla ursprungen separat ifrån varandra. Vårt sista tips handlar om att du ska följa säsonger. Olika regioner skördar kaffet vid olika tidpunkter på året och för att få ut det absolut bästa av kaffet bör du köpa kaffe som är i säsong just då. Även om råkaffe håller längre än rostat kaffe så förlorar även det sin kvalitet med tiden. Många rosterier erbjuder bara vissa ursprung under en viss tid på året just för att säkerställa att kaffet har så hög kvalitet som möjligt. Så nästa gång du köper kaffe, tänk på dessa tips för att få den bästa smakupplevelsen. Glöm inte att ge videon en tumme upp och prenumerera på kanalen om du gillar vårt innehåll. Och dela gärna med dig med en kompis. Så tack så jättemycket för att du tittade och njut av din nästa kopp kaffe. Så ses vi i nästa video. Hej!